i C-uppgiften då ska jag låta H gå mot 0. Så i C så ska jag låta, vi kan skriva limes, H går mot 0 för just det här 11 plus H. Och vad är det som händer när H går mot 0? Ja, då kommer den där termen att försvinna och kvar blir 11. Så resultatet blir 11 i C.